Här är full fart hela tiden. Det är Almedalen. Ja, så det ska vara. Ja. Bara en sista fråga. Om jag, då ringer jag dig, jag vill prata om min målgrupp, förstå mig på min målgrupp. För att du ska kunna träffa rätt. Ja. Ja. Och sen bestämmer jag mig för att okej, nu ska jag göra något. Ja. Jag bestämmer mig, jag vet vad jag vill. Ja. Jag bestämmer mig för att jag ska mäta något. Ja. Jag vet inte om jag mäter rätt saken. Nej. Men man börjar i någon ände. Jag brukar säga det, att det tar ganska lång tid att trimma in ett mätsystem. Ja. Och det får man inte vara rädd för. Återigen det här med mod och våga. Ja. Så att, och framförallt så kan det vara så att i första skedet där man är sådär, så kanske man bara ska stå still en stund och fundera på vad man vill. Jag skrev ett inlägg om det ju efter summiten. Det var ju en föreläsare från UNICEF som drog hela sin föreläsning i form av en fotbollsanalogier. Vilket var jätteroligt eftersom det är ju fotbolls-EM. Och då pratade han just om det att vi vill ju väldigt gärna alltid röra på oss. Och det vill även målvakterna, fastän de statistiskt sett borde stå still i mål när det är straffar. Ja. För då har de bättre chans. Så rör de på sig, för att det känns sämre att förlora när man har stått still än om jag har rört mig. Så att jag tror det är bra att stå still, klura lite och sen rör man sig vid rätt tillfälle. Och så gör man det då i en riktning som man faktiskt har tänkt lite på att man vill till, istället för att man bara ska röra sig för sakens skull. Och sen så tror jag det liksom att mät lite, kolla och inse att nej, men jag kanske borde lägga till den här mätparametern och ta bort en annan, eller jag kanske behöver ha fler. Men man måste våga prova sig fram lite. Det behöver inte vara satt rätt från början. Det viktiga är att man gör någonting. Coolt, jag håller med om det. Mm. Till 100%. Vad härligt. Jag hoppas att det blir fler som liksom går ut och bara mässar. Ja, jag menar, det skulle, framförallt så skulle det vara, jag tror folk skulle ha roligare. Ja. Jag tror inte att man inser, det låter så jävla tråkigt med mätning. Men det är så kul när man hittar bevisningen för att man gör någonting bra. Så jag brukar säga, då får man för anledningar till. Jag går fri. Jaha.